Alltså, nu ska vi ut och köra här ju. Tycker du att det ska bli otroligt härligt att äntligen få en liten dejt så här med mig? Ja. Det har jag väntat på länge. Har du det? Ja, riktigt? Som jag sa. Vi har ju haft en del väldigt roliga minnen tillsammans. Mm. Berätta om det mest i, vad ska man säga, minnesvärda ögonblicket för dig, Per. Ja, men det var där jag höll på att skilja mig. När vi hade det lite för kul på diskoteket i Florida. Det var... Ingenting hände. Nej, ingenting överhuvudtaget. Nej. Men vi hade det bara så jäkla kul. Om du tänker liksom Falsterbo-minnen. Ja, det är lite roligt att du precis frågar. Alltså, det är två saker som jag tycker har varit riktigt, riktigt kul och häftigt med Falsterbo för mig. Och det ene var ju med hästen Orient. Det året att jag blev uttaget till EM, då var det väl egentligen Falsterbo som gjorde att vi var högt placerade i Grand Prix. Och sen i Kyren, då kom det ju, himlen släppte bara all vatten den hade. Och både jag och Jörn Brink med Briardo, vi red ju liksom, alltså till slut så var det så mycket vatten på. Och hästarna, både Briardo och Orient, gick ju bara, de var så fantastiska, alltså de bara kämpade, alltså jag har några bilder men ser ju knappt, alltså, men de var så duktiga, så att han vann när jag kom två år, det var såklart häftigt. Jag kommer ihåg det, jag kommer ihåg den tävlingen, för Jan fick så mycket vatten ifrån sin hatt, yeah, i ögonen att han... Det var någonting från hatten där rann i ögonen. Precis, så att han kunde inte se längre liksom. Nej. Riktigt blinda. Okej, men det var ett minne. Ja. Och det andra, det var... Jag kommer inte ens ihåg om det var samma sommar eller... Cure Boys. Just det. Mm. Det, alltså... The star moment. Ja, det var det ju. Det var Christian Krusenstjärna. Ja, och Jana, jag och Peter och... Mattias! Du har sagt bara... Jag bara, Jonsson. Ja, Mattias. Men det var ju någon som måste ha kläckt idén, så här, vi ska göra en parodi, eller vi ska göra egentligen så här ett boyband bättre, ja, än ett boyband. Ja, det växte bara fram, alltså vi vill ju... Alla ni ville vara stjärnor egentligen, så här, liksom boybandstjärnor. Nej, vad det handlade om, nu skulle dressuren visa att vi kan också bjuda på oss själva. Att det var, alltså många år där var det hoppfolket där hade liksom ställt sig upp och gjort rolig inslag på scenen och sen nu ska vi också. Ja, men nu snackar jag om satsningar. Alltså du har ju satsat på många olika sätt, inte bara då som boyband singer, men även liksom på sporten på olika sätt. Nu har ni gått in, du och Peter, och satsat på sporten på ett helt annat sätt med, ja, det som ni kallar för Marken Academy. Ja. Det har bara viskats lite grann om det, det är väldigt, väldigt nytt. Det har bara varit, ja, liksom uppe i eten i några veckor. Sen ni lanserade hemsidan och det började liksom, yeah, så här, men pratas rätt så mycket om det. Ni har varit liksom outade i TV på olika sätt. Vad är det för någonting? Berätta. Ja, men alltså vi har försökt att skapa en plattform för att se om vi kunde samla krafter så att ryttare med talang som vi tror med bättre möjligheter. Unga ryttare med talang. Ja, unga ryttare. Skulle få en möjlighet för att få tillgång till hästar och resurser för, alltså, vad det kostar att göra, alltså, satsning, men också hela det att utbilda sig och bli bättre och hela maskineriet, ja, omkring. Ja, precis. Och det är just det här, den här åldern sån runt 20, då blir det ju 20-21, då blir det ju oftast att föräldrarna börjar säga, ah, men nu har vi varit med. Nu får du börja klara dig själv, och då är det många talanger som går tapp, för det är svårt att starta upp där plötsligt själv och ska bygga upp en business och skapa kontakter, relationer med uppfödare, hästägare och sånt. Så det är det vi har gjort. Du gav ju upp, alltså, eller inte gav upp, men du, alltså, gjorde en otrolig generös satsning och gav bort en av dina bästa hästar. Alltså, hur kändes det för dig? Eller hur känns det för dig? Ja, men det känns ju otroligt bra, så klart att det alltid i England. Du har inte fler hästar som du vill ge bort. Vi får se. Men jag har ju ett par andra fina hästar i stallet som jag är jätteglad för att rida också. Så det,
Men såklart, alltså när jag står och tittar på mig ibland, när han flyger runt med Cornelia och ser så himla fin ut, så... Alltså det är ingenting mer, jag inte undrar eller ångrar eller någonting, men såklart kan det, för den ridkänsla och den connection jag hade med hästen, så det är ju, nu är han ju fortfarande i mitt stall, och jag får vara med om resen här, som jag tycker är också otroligt underbar. Så det, men det, ja, det ibland kan det göra lite så här, men för det är ändå som en sak, det är en vän, alltså det är en relation du har haft så länge. Men samtidigt så ser jag ju alltså Cornelia, som är så glad och så lycklig och så tacksam för den chans hon har fått, och som hon älskar den hästen, och han och möjligt att bli ännu mer kung i stallet med hennes hängivenhet, och hon, alltså det är bara det blir jag också väldigt glad av att se på, väldigt glad. Alltså, låter hon dig rida honom någon gång ibland, eller är det nu liksom hennes häst, period? Hon håller honom med... Jag har suttit på honom någon gång, men det är faktiskt inte mycket. Alltså, hon har närmare oss väl 3 månader hon har haft honom, och har väl suttit på honom 3 gånger. Så hon klarar det väldigt fint själv. På tal om möjligheter, Per, så har du chansen. Men du har möjligheten att välja en av dina bästa sommarlåtar som ger dig lite sommarfeeling. Som vi ska spela här i bilen. Shit, det blev... Det var... Är det nu jag ska... Det är nu du ska välja. Pet Shop Boys, det är ju sån... De har varit med hela resan i mitt liv. Mer eller mindre. Och de släppte faktiskt en ny skiva här. Och då tyckte jag att den här... Det var den både lite gammal och så lite nytt. Den här är den? Ja. Burn!